Ja, hundratals ungdomar drabbade samman med varandra och med polisen i centrala Göteborg idag. Ungdomarna uppmanades via internet att hämnas, att elever hängts ut på nätet och en 17-årig flicka misstänks för förtal, rapporterar Ted Lundgren. Bråket som snart utvecklades till något som kan liknas vid ett upplopp i centrala Göteborg har sitt ursprung i ett stort antal bilder publicerade på bildbloggen Instagram på Facebook. Bilder på elever hade lagts ut på nätet där de pekades ut som horor och slampor med bild och namn. Julie Nami är en av dem som hängdes ut. Det är hemskt faktiskt. Det finns folk som är blir självmordsbenägna på grund av sånt här, speciellt yngre människor som inte har en aning om vad sex och knulla och hora och sånt innebär. Det är väldigt hemskt, speciellt 10-åringar som inte har en aning om sånt. Det är hemskt faktiskt. Alltså man mår ju psykiskt dåligt av det. Man börjar ju gråta. Man tänker på att folk tänker ju på mig nu. Folk tror jag är så och så. Mina vänner kanske slutar prata med mig på grund av detta. Så man mår katastrofalt verkligen. Som en löpeld på nätet spred sig sen uppmaningen att bege sig till plusgymnasiet i centrala stan för att göra upp med dem eller den som ansågs ligga bakom publiceringen av bilderna, och flera hundra elever från flera håll i stan slöt upp. Grupper av elever gick till angrepp mot varandra i försöken att spåra upp den som publicerat bilderna på nätet. Som här när en flicka jagas och slås till marken av en grupp ungdomar. Hon klarade sig undan med lindriga skador. Ganska snart övergick det till slagsmål med polisen. Flaskor och stenar användes som tillhyggen och bilar och byggnader vandaliserades innan ett massivt polisuppbåd fick någorlunda kontroll över upploppet. Ett par hundra av ungdomarna drog då vidare till det närbelägna köpcentret Nordstan där bråken fortsatte. Flera affärer fick tillfälligt stängas och julshoppande göteborgare flydde hals över huvud när polis och ungdomar drabbade samman. Imorgon kommer plusgymnasiet att hålla stängt och polisen som idag uppenbarligen blev tagen på sängen av den stora tillströmningen av ungdomar kommer att bevaka skolan för att undvika nya bråk, vilket det redan har antydits på nätsidor att det kommer att bli. Vid en presskonferens sent i eftermiddags framkom att 27 ungdomar omhändertogs under dagen men släpptes senare efter förhör. Men en 17-årig flicka har delgivits misstanke om förtal, misstänkt för de skriverier på nätet som föregick bråket. Den eventuella misshandeln vi såg kommer att utredas. Likaså kommer man att utreda vilka ytterligare som kan ligga bakom de bilder som startade alltihop. En inte helt enkel uppgift eftersom det är relativt lätt att öppna ett konto på nätet i någon annans namn. De brott som kan bli intressanta här, det är ju förtal eller förolämpning av olika slag. Det kan vara tal om ofredande och så vidare. Så att vi följer ju naturligtvis den utredningen också. Det har hänt en gång tidigare också på en annan Facebook-sida. Då har vi försökt ringa polisen också, men de har inte gjort så mycket åt det, saken. Men nu tar de tag i det, så det känns mycket bättre än förra gången i alla fall. Men självklart är det kränkande för mig också. Jonathan Nordin som jobbar med sociala medier här på Fyran. Vad är Instagram? Instagram kan kortfattat förklaras som ett Facebook fast bara med bilder och bildtexter. Det här är ett av de sociala medier som har vuxit jättestarkt i Sverige det senaste året och sprider bilder väldigt fort, och framförallt bland unga där det är som störst. Mm. Du, är polisen för dålig att hitta hot som kommer den här vägen? Nu har jag sett ett tiotal av de bilder som spreds igår. Det är bilder som är extremt starka, kränkande, och de skapar en irritation som är svår att stå emot eller motverka från polisen. Men det är uppenbart att många kände till det här redan igår. Hade polisen haft ett öra mot det här forumet och mot nätet hade man åtminstone varit mer förberedd än vad man var när man säger att man blev tagen på sängen. Mm. Kan man dämpa nätkampanjer av det här slaget på något sätt? Nej, men det är svårt. Det är första gången som en sån här kampanj leder till något negativt i Sverige. Vi är mer vana med att ungdomar eller människor samlas för ett positivt syfte och det sprids på sociala medier. Men bolagen som håller i Facebook, Twitter och Instagram, de har ju friskrivit sig från allt ansvar. Det är upp till oss som använder forumen hur vi ska städa och sanera de elakheter som försiggår. Det är egentligen upp till dig och mig att hålla koll, anmäla och rapportera. Och det tar ju tid innan man upptäcker saker och kan stoppa dem i tiden. Och innan de försvinner från nätet. Eller hur? Mm. Jonathan, tack så mycket.
Om en skolelev kränker en annan, oavsett om det är i klassrummet, på skolgården eller som här på nätet, så är det skolans ansvar att ta tag i saken. Om skolan inte gör tillräckligt kan Skolinspektionen utreda det hela. Elevombudsmannen tycker att det är dags för att ta nätkränkningarna på allvar. Det är väldigt stor påverkan på den enskilda eleven, och i mångt och mycket så handlar det just om det, spridningen är så stor. Och just det som många elever säger till mig är att de känner sig aldrig fria. För kränkningar via de sociala medierna når ju fram dygnet runt, och det finns ingen möjlighet för eleven att freda sig. Det kan vara till exempel om man sitter på bussen så får man ett sms, eller när man ligger och sover och vaknar på morgonen så har det kommit något nytt inlägg på Facebook eller så. Så det är det som gör att det blir extra allvarligt för den enskilda eleven. Förre elevombudsmannen jobbar numera med antimobbningsorganisationen Friends, och han tycker sig se någon slags allmän acceptans för att man kan vräka ur sig vad som helst på nätet utan konsekvenser. Och så får det inte vara. Ungdomar måste kunna lita på att svensk lag gäller även på nätet. Det är ju viktigt att samhället reagerar när sånt här sker, och också när man väl gör anmälningar, att man prioriterar det från polis och åklagare sida, och att det blir konsekvenser. Jag tror det måste vara en mer tydlighet i det här. Om skolan inte agerar när elever kränker varandra via nätet, så är det ett fall för Skolinspektionen. Vi kan alltså utreda vad som egentligen har inträffat, och framförallt se då om den som ansvarar för skolan har gjort tillräckligt för att få stopp på de här kränkningarna. Och finner vi att man inte har gjort tillräckligt, då har vi möjlighet att fatta ett beslut om skadestånd. Och Lars Arrhenius tycker det är dags för alla åldrar att inse att internet också är på riktigt. En väldigt bra regel som jag tycker man ska använda när man är ute på nätet, det är att om man tänker sig in att man sitter mitt emot den här öga mot öga, skulle man säga de här sakerna då? Och då tror jag liksom att man skulle avvakta innan man uttalar sig kanske nedsättande på nätet. Mer makt till regionerna, fri invandring och fokus på miljöfrågan. Det är några av hörnstenarna i förslaget till nytt idéprogram för Centerpartiet. Anders Pilblad berättar att en mätning från Novus visar att Centern är riksdagens mest otydliga parti och att partiet är inne i en djup kris. Centerpartiet är en frihetsrörelse, så lyder den första raden i förslaget till nytt idéprogram. Det betonas att Centern är liberalt. Decentralisering lyfts fram som ett viktigt inslag i politiken. Författarna till förslaget tycker att Centern var vassare förr och har hämtat inspiration till det nya ur det första idéprogrammet som skrevs för 100 år sedan. Är det nytänk att titta i gamla papper från 1912? Kan vara det. Vi har varit väldigt noga med att vi ska fånga Centerpartiets själ i programmet, men vi ska också peka ut riktningen för framtiden. Vi har inspirerats av Centerpartiets första partiprogram, men det finns väldigt mycket nytt där också. När Annie Lööf valdes till partiledare sa hon att Centern befinner sig i djup kris. Ett drygt år senare så har situationen inte förbättrats. En färsk mätning från Novus visar att väljarna ser Centern som det mest otydliga partiet i riksdagen. Det håller jag med om, och det är något som jag har jobbat hårt på i 40 år. Men det gäller att vi ska försöka bryta den utvecklingen nu. Och jag tror att det här idéprogrammet kan vara en bra start för det. Tror du att det här idéprogrammet kommer att ta bort otydligheten från Centerpartiet? Ja, det tror jag definitivt. Jag tror att det är precis vad vi behöver ur den synpunkten. Vi behöver ha en tydlig ideologisk politisk ryggrad, och det är vad det här idéprogrammet kan ge oss också. I förslaget skrivs att Centern strävar efter öppna gränser. Fri invandring, varför det? Därför att det är rätt sak att göra. Det finns massa människor som lever i förtryck och fattigdom. Det finns massor av människor som vill komma till Sverige och skapa sin lycka här, vara med och bygga Sverige. Samtidigt har vi också stora utmaningar i Sverige. Vi vet inte hur vi ska finansiera välfärden i framtiden. Vi vet inte hur vi ska bemanna välfärden i framtiden. Vi har ingen som betalar våra pensioner i framtiden. Vi behöver fler människor som vill komma hit och bygga Sverige tillsammans med oss. Hundratusentals lägenheter i det så kallade miljonprogrammet är i behov av att byggas om. Kritiken mot att enskilda hyresgäster kommer i kläm växer nu bland hyresgäströrelsen.